Hello guys, and this is the first episode on Minecraft Survival with me, Albin, and Alice. I hope you like this video. If you do, please smash that like button, and yeah, I see you in the video. Okej, nu kör vi här. Vi sa 60 skin förresten. I'm a fucking dunk. Ja. Yeah. Okej, ska vi typ börja typ... Okej, du kan börja hacka ved. Albin, du och jag fixar några bra ställen på att fixa hus. Okej? Det låter det bra? Jag kan ge er ved. Ja, du fixar ved. Skaffa typ ök och sånt så det blir lite lättare. Grejer bara. Alltså, vi behöver inte använda skogsträd. Ja. Kan hålla oss till snön. Ja, det tycker vi tar det mesta. Albin, har du kommit någonstans? Jag är bakom dig. Ja, det är bra. Vill byta träslag. Ja. Om vi typ inte gillar det kan vi bara använda det som material. Alltså, nej. Vi behöver inte använda det som byggblock som inte är. Vi kan ha det som bränna. Ja, någonting. Albin, det här verkar bra ställa om man tar ner några träd. Om du kan komma hit och kolla. Ja, det genererar jag lite sex med. Vad är ni? Vi är kolla kartan bara. Vi har liksom bara letat ett bra ställe att bygga hus på. Ja, perfekt. Kan ju jag kolla av? Fortsätt. Sådär. Kör du här? Där är en bra plats att bygga på. Kan du ge typ grön, kan du ge oss typ lite jag vet inte, typ bygga crafting table och sådana grejer. Tror jag. Jag äter lite pumpkin om det är bra. Jag vet inte riktigt om vad man kan göra med det här enkla förut och sätta på huvudet. Och var är ni någonstans? Jag är typ där vi var förut. Jag har inte bara hittat någon sån där pumpkin på oss avstånd. Så jag kommer tillbaka. Ska bara... Ja, vad laj. Typ för aldrig vill lägga med den. Men tycker ni att det är bra eller tycker ni att vi ska hämta om och titta något annat ställe? Jag får gå och kolla lite mer. Nej. Var är du? Va? Jag är bakom dig. Jag ska göra en sak. Ja, tack. Har du något trä som jag kan få också be lite material? Och... Nej. Jag hackar. Det finns trä här. Ja, jag börjar. Kör på lite. Jag har 5 pumpkin om någon vill veta. Jag bara frågar dig eller veta, kan man hitta emerald i gruvor? Ja. Seriöst? Ja. Jag har aldrig hittat det. Hitta det här granen. Jättesvårt. Ja, märker jag. Jag tror att det är ganska sällsynt med att se en diamond. Ja, det, jag har hittat typ diamond typ. Som man hittar diamond typ hela tiden. Det är typ att gräva ner i en cave så har du typ diamonds ungefär typ. Men emeralds har jag aldrig faktiskt sett. Förutom man inte är kreativa ritar har man. Jag tror Albin hittar någon liten cave här. Va? Jag tror du hittar någon cave här eller? Ja. Det är nice. Jag kommer hit och... Jag hittar iron också. Jävlar. Det här går nog bra. Tycker ni att vi ska bygga var sina hus eller ska vi bygga så jättestort hus med massa rum som man kan... Ja, jättestort. Jag tror det är ganska sant. Okej, okay, han tycker stort. Vad tycker du, Albin? Ja, vi tar stort. Okej. Okay. Man har egna rum, men fast stora rum. Ja, vi kommer ju behöva bygga typ ganska stora rum. Ja, det hjälper ju för man sparar ju på resurser också. Kan man istället för att bygga liksom... Kanske typ 3 eller 4 stycken till ett chant med sommar. Vi kan väl bygga 1. Eller 2 kanske liksom. Vi kan ju göra en egen
plantera träd och sen så hugger vi ner och sen planterar vi träd. Ja, vi kan ju liksom bara, man kan ju ha vad som helst. Alltså, jag tappar spoten. Ja, jag sitter bara, jag typ... Vad gör han i en grotta? Ja, jag typ följde med honom ner till den hit och tog ironen som han inte tog. Hittade lite kol också, allt är bra. Ja, jag har kol just nu. Nej, jag är typ precis på väg till ner i en grotta typ som Alvin hittar. Du kan typ se, men jag är typ precis på ytan här om du vill. Här. Hey, du ser min gamertag om du kollar runt lite. Här, bakom dig. Bakom dig. Här. Men jag är här. Det laggar skitmycket. Jag gör det. Oops. Ser du mig nu då? Ja, bra. Här nere, om du går här. Och sen hoppar ner lite försiktigt här. Det kan ha lite att mina föräldrar håller på just nu för stunden. Jag går på 4G, här fanns det inte speciellt. Du kan ta, det fanns det inget mer förutom kol. Åh, vänta lite, nu fan kommer han nysa. Eller inte, jag vet inte. Förmodligen inte. Vill du ha det vi köper? Ja, och jag har ingen mat så kommer jag på en bra till Sara. Okej, ska vi... Vi måste skaffa många äpplen. Åh, jävlar, jag har ingen mat nu. Jag måste... Får du? Vänta. Ja, bra, då kan jag springa. Det är bra. Ja, det är asbra. Albin, du ska kunna komma upp. Ja, kom upp nu så kan vi... Åh, jävlar, lag. Så vi kan typ komma upp nu och så skaffa lite mat och hus och sådana grejer. Lite mer resources. Alla ställer ihop där vi har, liksom. Om det är bra, eller? Ja, jag har... 18 iron. Jag har 5 iron. Och 10 k. Jag vill alltså jag ska gå ut i öknen och min om en natt kom vi samlas här. Jag hittar asbra ställe som vi kan mina sen du och jag, Alvin. Ja. Jag också. Ja, alla kan mina här om du vill. Hitta typ en asbra ställe precis på ytan. Vänta, jag kommer upp. Jag hittar en asbra gruva. Ja, vi har en yta eller en aska gruva här där vi ska samlas också. Och där kommer du. Och jalla, du dog. Jag dog. Fan. Men då. Jag vet vart jag dog. Ta inte mina grejer. Men kan vi inte bygga vårt hus här? Va? Jo, vi kan ju bygga vårt hus i närheten för det här verkar ju vara en jävla bra ställe att bo på. Men okej, vi samlar ihop. Vi gör så här. Du, Elise, någonting. Ditt namn är svårt att gå. Kom upp. Jag gör ett chest. Och sen kan vi typ lägga i grejerna här. Som vi liksom inte riktigt behöver än. Kan du lägga in de här i kisten och så? Jag lägger in all mitt iron och så grejer så att vi inte förlorar. Jag ska springa hem till mina grejer. Ja, gör det. Sen kan du komma till oss om du kan. Ja, för jag dog precis i ytan. Ja, det är mig. Ja, det är därför så att vi skulle försöka samlas så att det inte kan hända, men det är synd, du kommer klar. Så länge inte dina grejer försvinner så är vi lugnt. Jag kan rabba på. Det är bra. Jag hoppas att det inte är den där zombien där med. Ja, du bara försöka slå honom inte. Jag hittar... Ja, vad bra. Nej, fan, Enderman dödar mig. Okej, du... Vet du? Vi två kommer till vi kommer till undsättningen. Här, du, Elise. Var är ni? Jag har tappat bort det. Ni är inte den jag var från början. Jag kan göra. Här, jag har ett till dig extra. Jag har ett till dig extra. Det är lugnt. Jag kan göra. Jag hade ett extra så det är lugnt, lugnt. Vill du ha tillbaka den? Jag har 2 stycken. Ja, nej, det är lugnt. Jag har den ett. Däremot måste jag bara ta ner lite döda den här kossan för jag kan springa och det kommer nog vara ganska. Okej, Albin, jag ser dig. Varför kör vi? Vi borde köra på normal istället. Jag tror jag kan faktiskt köra dig igen. Stanna. Hallå, kom. Jag måste hjälpa Albin här, han har lite problem. Ja, men jag kommer tillbaka så jag hoppas bara grejen inte har försvunnit. Ja, fan tog du vägen. Åh jävlar, där borta. Det är främst att han vill vinna. Ja, jag vet det.
jag ska göra en sak. Okej. Okay. Ja, men jag har den, men ja, tack ändå. Du kan... ja, det är bra. Okej. Vet du det? Jag ska bara... Du kan gå tillbaka dit och möta upp Albin och sen visa vart vi ska samlas. Jag ska bara gå och bara kolla här borta på den här villagers-grejen om det finns någonting vi kan behöva. Så kommer jag på en gång sen. Jag tror det fanns en sån här grej så att man kan skaffa kanske en sån här random armor och sån här grej. Tror jag. Japp, det fanns en sån chest. Se vad det finns i den. Hoppas det är diamonds vi kan dela på det. Vart är ni då? Va? Jag kan kolla på mappen. Ja, kolla på mappen vart han. Okej, jag fick jäkla bra grejer. Jag fick 5 obsidian, 3 iron, en chestplate, 3 äpplen och 5 och 3 guld. Så att jag har ganska bra grejer på mig nu. Vill du också förhandla? Va? Ursäkta, vad sa du? Jag förhandlar med Bibon. Ja, det tror jag inte vi kan göra det nu för jag har inte speciellt bra grejer vi kan förhandla med. Men ja, man kan ju göra det om man vill. Jag kommer tillbaka så kan vi samlas på det där asbra stället man kan mina lite på. Så kommer jag tillbaka och sen Albin, så kan du lägga in alla grejerna som vi har i det här köstet. Men jag kommer dö. Nej, kom igen. Försök hitta. Det är så jävla sant. Internet regenererar inte för mig. Ja, kanske. Den filmar fortfarande i alla fall. Jag är jättelurig. Ja. Ja, det är lugnt. Jag tar den. Det är lugnt. Okej, lägg in... Jag har en chicken ben. Ja, här vänta här. Du kan koka all mat om du har någonting. Fuck, ingen kameran. Jag har ingen mat. Okej, jag har tillräckligt. Jag kan springa här. Du. Här, ät de här. Det är i alla fall någonting. Du klarar några skull. Åh, jag är inte bara där enderman. Jag vill ha en energy. Åh, tack så mycket. Men, ta det lugnt. Vi bara chillar ner lite. Alla bara kan samlas in här nu, så... Men vi tar det lugnt. Vi behöver inte mer som dör. Du kommer dö för vi köper hard. Han kommer döda dig. Gör inte någonting nu. Han dödar mig på 2 slag. Okej, jag tänker gå ut. Okej, men nej, men alltså snälla. Okej, jag hjälper Albin. Fan, det verkar ha mer problem. Albin, spring. Kom. Hjälp dig. Om det kommer. Men det är ingen monster som jagar mig. Nej, men kom. Vi måste samla på det här stället. Och sen det finns mine och grejer här så vi kan... Ja. Kommer du, eller? Jag letar efter server. Seed. Vi kan få lite bröd. Okej. Okay. Jag tror vi har några ben så vi kan bone meal där också. Men det finns en villager. Ja, ja. Det finns en villager så jag kan dra dit bara annars. Ja. Men... ja... Okej, men kan du försöka gräva ut stället här och sen försöka skaffa ett litet ställe som vi kan vara på? Bara gräv ut här, vid kistan. Gräv in typ ett litet hål, ett litet typ här, där inne någonstans, här, rakt in. Varför jag behöver mat? För att jag håller på att dö, jag måste jaga. Ja, men laga inte, jag ska fixa mat. Här, gräv bara rakt in här och fixa lite hus här inne. Kom. Gräv bara in där. Ta en axe om du inte har någonting. Bara gräv, jag ska gå och fixa mat, okej? Okay? Jag har liksom 2 jävla matgrejer kvar och sen 4 grejer. Så att jag är liksom jävligt långt ute i hemma. Och jag blir jagad av typ allt möjligt också. Så att vi tar långt här nu. Ingenting. Jag fixar mat där. Jag är på väg till den här jävla villagers-skiten. Jag har så... Ja, men... Bara försök fixa det här nu, för vi kommer sönder-rapa sådana som allt möjligt här. Och vi kanske måste byta host. Okej. Okay. Där har vi det.
Där är vi där. Alltså, akta på det. Ska jag ingå nu? Ja, bara kör på. Jag har fixat supermycket mat här nu. Så att vi kommer att förmodligen klara oss. Jag måste äta någonting. Okej, jag kommer dö. Jag kommer dö. Men bara begräv in ditt jävla hål eller någonting. Liksom, ställ dig inte rätt i skiten om du förstår vad jag menar. Nej, men ta lugnt, ta lugnt, ta lugnt. Alltså, bara stå still. Gräv in ditt hål och bara stå still. Bara vänta, jag kommer med as mycket mat här nu, så det är lugnt. Vi kommer, om vi bara gräver in oss tål och sen chillar och bara skaffar iron och så här grejer, för vi har massa iron. Albin, hur mycket iron har du på dig? Ja, jag har lagt det på smältning. Ja, tog du det som fanns chest också? Nej. Det finns 21 i. Ja, jag kommer med... Jag kommer med 21 stycken potato och carrots och wheat och allting här nu, så att, chilla. Åh, jävlar. Åh, jävlar. Men lugna, jag är vid dig. Åh, fuck, det dog. Jag var precis bredvid dig. Jag skojar. Åh, jävlar, nu börjar jag sönder köttet av jävla skeletten. Nej, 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 nej. Har du tagit mina saker? Ta inte dem bara. Ja, jo, jag tror jag gör det. Gör det. Jo, jag tar dem och sen ställer mig någonstans där ingen kan döda dig. Oss, allihopa. Så, jag har alla dina grejer. Nu går jag och... Albin, det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. Här har du... Jag går in i den här... Ja, jag behöver mat. Ja, kom in hit. Jag ska skaffa allting på smältning och sådana grejer också. Inte där, nej. Får jag hoppas bra. Har någon varit i öknen? Jag har din karta så jag kan se. Okej, okay. Spring lite uppåt. Där, rakt fram. Nu springer du åt fel håll. Där ja. Upp dit. Nu vet vart du ska. Albin. Ja. Här. Det här verkar jag dig. Än så länge. Det kommer mer på gång. Du ska plantera potatisarna. Men jag har mer, det är lugnt. Åh, jävlar. Okay. Jag tar bort... Jag vet inte, jag går. Jag har 8 potatisar, så det är lugnt. Jag ska plantera. Ja, jag har försökt skaffa så mycket mat. Liksom. Har du något wheat? Nej, jag har planterat allt. Okej. Det är bra. Här har du där också. Där du får klara på ett tag. Albin här. Här har du 2 bröd. Du får klara i bröd också. 5. Jag har fullt mat nu. Ja, bra. Jag har 6 stycken carrots och 8 stycken sån här där så jag kan fixa. Har du typ möjlighet att typ få det här att växa eller någonting? Ja, jag ska jobba på det. Jag kan gräva ut där, kan du? Jag ska hämta vatten. Gör då. Jag gräver ut lite. Så kan du lägga vatten i mitten. Jag ska väl börja med att bo i den här grottan tills jag ordnar till lite. Ja, det kan vara en bra idé. Jag lägger in det mesta i kästerna nu, så kan du ta den. Jag hämtar en hink. Det är en infinite water source. Gör det. Jag går och... nu kan jag sprinta igen, det känns jävligt skönt, ska jag se det. Den natten var svår. Ja, den var jävla svårt. Jag tror jag klarade mig på typ 2,5 hjärta och typ i en hunger eller någonting innan jag fick mat. Jag hade en hunger hela tiden typ. Och typ 2 hjärta jag hade. Alltså det är fan förvånande att tinkarna kan inte gå sönder. Det är fan konstigt. Ja, det är ganska skönt också.
allt annat för det sändes. Ja. Okej. Okay. Jag håller på här. Åh jävlar. Nu har vi filmat i cirka 20 minuter här. Så att jag tror jag tar slut på episoden här. Allihopa, hoppas ni gillar det här videoklippet. Om ni gör det, snälla gilla och subscribe om ni inte har gjort det. Ja, i alla fall. Vänta på nästa videoklipp. Peace.